Nu ska vi få se hur vi ska bo. Oh, wow! Vi har fått ett brev av Alma. Håller du på att hypnotisera oss? Yes, sir. Hej, hej. Mamma och pappa har precis hämtat mig från lägret. Och vi är på väg till... Oj, fel håll. Var är vi på väg till? Vi är på väg till Björnbacka. Men ska du inte berätta mer om lägret du har varit på, Harry? Oj, fel håll. Det är svårt med kameran ibland. Sådär. Så, jag har varit på ett seglarläger. I en vecka? Ja. Var det kul? Jättekul. Vad hette det då? Du kan ju visa på tröjan vad det hette. Vitskån. Jag vet inte om man kan se det. Tror inte det. Det heter Vitskån. Kul va? Jättekul. Fel håll. Och Alma, hon är i Japan. Ja. Alice och Ellie. Just det. Alice och Ellie. Nej då. Det är alltså Kimmo och Lisa som har varit med på vår kanal många gånger. Det är deras barn. Och de har vanligtvis ett måleri. De hjälpte oss bland annat att måla om vår lägenhet. Vi målar. Men de har även... Ja, Alice och Ellie. De har även beslutat sig för att ta över driften av det här underbara stället som ni ska få följa med och se nu. Hej! Hej! Välkomna till Björnbacka. Tjena Harry. Hej. Hey. Har du varit på seglarskola? Ja. Gick det bra? Ja, det gick jättebra. Ja, grymt. Hej hey, Jonna. Hej. Hey, välkommen till Björnbacka. Åh, oh, vad du har blivit stor. Båda två. Ja. Och du som har pratat om Ali och Alice jättemycket. Nej, Ellie och Alice. Alice och Alice. Ja. Ska du visa? Laura har ju faktiskt varit här förut. Ja. Det har inte jag varit. Nej, hon var med mig när jag var här på Breathwork tillsammans med Kim och hans kompisar. Precis, innan vi tog över det här, gick i tankarna om att ta över det. Men vad kan man göra här då? Ja, alltså vi har ju dels företag som kommer hit som kör olika liksom företagsevent eller styrelsemöten, och det är verkligen en plats som får en att lugna ner sig och bara liksom hitta lite inre lugn, och det, vi skapar en otroligt fin atmosfär här, får vi höra varje gång folk som är här och besöker oss. Hur många sittande gäster kan ni ha? Vi kan ha, som mest har vi haft 90 pers här. 90? Ja. Oj. Men nu blinkar i lamporna. Det blinkar. Ja. Bink, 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 bink. Så vi har liksom här i boende som man kan bo. 10 personer. Jaha, det ser ut som att det har varit ett litet förråd. Ja, exakt. Oj. Ja. Jag tror vi kommer få höra ganska många oj. Det kan vara så. Så här har vi liksom fullständigt kök, så vi har vegetariska kockar. Vi har bara vegetarisk mat som är jättegod verkligen. Vi går ut och håller råvaror upp. Men alltså, kom och kolla på det här badrummet. Kolla den här stenväggen utanför. Är det inte cool? Jätteballt. Men det speglar sig i kameran. Man ser mest mig. Ja, vilket fail! Jättesnyggt. Ja. Kolla stenen här i väggen. Duscha! Duscha! Ja, hur gör man när man duschar? Duscha! Been taken hostage by the sweetest little dear, and you are most welcome here. Vilket space, va? Oh wow, vad fint!
Hur brukar ni använda det här spacet då? Ja, antingen så kan man använda det som en liksom en yogakärna, eller man kan göra breathwork här inne. Det är väldigt härlig stämning här. Vi kan också ha konferens här uppe på lite annorlunda sätt. Man sitter i så här meditationsstolar, man kommer ner lite grann. Det är väldigt uppskattat. Han är en bra säljare, Kimmo. Nej, men jag har det här, eller vi har det här stället för vi älskar stället. Uh-huh. Det är jättemycket jobb, det är ett stort place, men det är så fantastiskt. Men alltså, ni är ju såna vänner till oss som alltid har något nytt i kikan. Ja. Alltid alltså. Nytt hjärn i alla. Ja, exakt. Varenda gång jag ringer dig så är det någonting nytt. Uh-huh. Men det är ju så kul. Uh-huh. Jag älskar det. Uh-huh. Uh-huh. Kul att se det här. Jag har inte varit här förut. Nej. Och det är typ en halvtimme från stan, Stockholm. Och nu går vi från den nya delen, det retreatcentret, till Björnbacka original. Ja. Den gamla delen. Alltså kolla på detta. Så puttinuttigt. Det är så fint. Ja. Tänk att våra vänner har det här. Alltså vi har inte bara åkt hit för att börja gå en rundvandring, även fast det är jättekul att se. Men det kommer ännu fler kompisar hit. Ja. Ja, vi ska ju ha lite kul med kompisar. Ja. Ja, vänner med barn och sådär. Men de är inte här än. Nej, vi valde att komma hit tidigare just för att vi skulle kunna gå runt och visa er. Ja. Ja. Wow, nej men alltså gud, jag måste göra så här. Kolla. Ja. Nej men vänta, det här känns ju typ som att det är en mistel. Jag får passa på som förälder. Oh, wow! Håller du på att hypnotisera oss? Yes, sir. Oj, vad är det där, Laura? Läppa. Läppa? Hon har hittat... Är det Alice? Är det din? Hon har hittat Alice läppe. Det är väldigt svårt. Wow. Vet du vad, Alice? Nu känner sig Laura jättestor när hon får sitta med den. Väldigt generöst av dig. Läppa, pappa, läppa. Ska jag ta? Nej, jag vill inte ha. Jo, pappa ska ha. Nej, jag vill absolut inte ha. Nej. Jo då. Okay. Så. Nej, jag vill inte ha mer. Nej, tack. Oh, wow, vad är det här för hus, Ellie? Skrivarstugan. Åh, mysigt. Wow. Så fin. Varför heter den skrivarstugan? Ja, jag gissar att det skrivits en massa böcker här liksom. Kolla. Kommer ifrån. Jag har någon författare som kommer hit på måndag ska sätta sig och skriva. Jag vet inte om man kan sitta i skrivarstugan. Men... Ja, det måste jag göra. Ja, jag har lite upphov till det. Kolla ut där mot kreativitet och trädgården. Åh, fina lampor. Fin utsikt. Ja. Ja, den är cool. Den gillar du. Yes. Nu ska vi få se hur vi ska bo. Yes. Det finns lite olika alternativ. Ja, väldigt många. Vi ska få en av våra studios. Ska du springa in? Oh, wow! Så, försiktigt Alice. Ja, ah, det är ett sovloft. Ja, exakt. Så där uppe kan man sova. Gud, vad mysigt hus. Ja. Så det är egen toa och dusch här inne.
Och vad fint. Ja. Gud, vilket gulligt kakel. Ja. Axel, det här kanske är något. Det är lite portugisiskt nästan. Ja, det kanske det är. Jag tänkte på huset vi ska bygga. Ja. Samla lite inspiration. Ja, men verkligen. Ja, det är verkligen en sån plats där man liksom drar till sig inspiration. Mm. Som är från 1700-talet. Om jag inte missminner mig helt fel. Men alltså det är så stort, det tar ju aldrig slut. Nej, det gör inte det. Det är plats för 30 övernattande gäster, tror jag att det är totalt. Om man tränger ihop sig lite. 27 sommar, riktigt bra. Hej! Åh, vad gulligt! Ja, här är jättefint. Man sitter och gör mat tillsammans och hänga och massa så härliga utrymmen. Det här är ju min favoritplats. Ja. Jag gillar den här taklampan. Ja. Nej, men alltså att det är så fint ihopsatt. Det är modernt kök, det är gammalt hus. Man känner verkligen så här, vad ska man säga? Tidens vingslag. Ja. Ja, verkligen. Hej Laura! Välkommen till templet. Ska jag ta den? Ah, kom då! Oj, hur kommer du med för något? Vad är det här för något? Spiller. Och vad är det här för rum? Ja, det här är vad vi kallar templet. Så det är ett space som våra använda har använts väldigt mycket genom åren här på Björnbacka, som tillhör den gamla delen. Jag hamnade bakom din rygg där, men men man såg det härliga templet i alla fall. Ja. Det är inte lätt att filma när det är så många rum och så mycket att se. Nej. Men jag tror att... Och så kaoset med barnen också. Ja, ja, vi får vårt kaos här inne. Det är vuxna som har gått igenom kaos, ja, och barn. Ja. Och det. Ja, men vad har ni för gäster då? Vi har företag som kommer hit. Sen har vi privatpersoner som kommer och går retreats. Och sådana som håller retreats hos oss. Allt från yoga till meditation till tysta retreats. Men hur, alltså, vad är planen nu då framöver? Det som ligger oss närmast nu är att skapa ett eget. Hörru du, Kimmo försöker ju berätta här. Tappade du bort en bit i spelet? Ja. Okej, men kan inte Kimmo få berätta vad de har planerat? Det är ju så spännande. Men ni ska skapa egna retreats? Exakt, vi ska göra ett eget helgretreat. Så man kan komma hit ungefär 2 dagar. Alltså en helg då. Och bara vara här, bli omhändertagen. Få prova på lite olika verktyg som till exempel breathwork och lite meditation och så. Och det första ska vi planera att lansera i september. Så att, får man ha lite utkik på hemsidan. Attans, vi missar det. Ja. Men vi kommer förhoppningsvis gör vi typ 4 sådana per år minst. Så att när ni är tillbaka så är ni varmt välkomna båda två. Ja, men vad spännande. Ja, det måste vi testa. Hej! Och då är vi Kalle också. Ja, klart. Huvudpersonen. Hej! Går ni där uppe och dansar? Kiva, hui, kiva, hui.
Sjöng du precis klippa hår? Ja. Jag behöver faktiskt klippa håret. Hon klipper ditt hår med en pinne. Det har gått några dagar och vi är på Tynninge, vid vårt hus. Här har det ju hänt lite sen ni såg det sist. Men alltså, Björnbacka. Ja, vilket otroligt ställe det är. Alltså, det var otroligt. Det var ju magiskt. Björnbacka. Och så våra bästa vänner. Ja. Som alla har varit med på kanalen vid olika tillfällen genom åren. Nej, det var bara helt underbart, tycker jag. Det var värt den här regniga sommaren. Det liksom vägde upp allting. Jo, men nu blev sommaren fulländad. Ja, och dagen efter, alltså, då stängde vi av kameran där på kvällen. Men då så... Vad hände dagen efter? Klippa hår. Nej, vi klippte inget hår. Kim och Lisa blåste upp en stor så här, vad heter det? Badborg, eller typ så här uppblåsbar lekborg. Det är jag, mamma! Alltså, ni lekte där i flera timmar. Ja. Nu är vi på väg till ett annat bad, nämligen våran lilla sjö här. Ja. Men vanligtvis så har de ju inte den där grejen på Björnbacka, utan deras gäster är ju mest sådana som kommer dit för att relaxa. Ibland har de även bröllop där. Och det blev jag och Axel lite intresserad av. Vi tänkte nämligen att vi ska gifta oss nästa år. Ja! Woo! Äntligen! Men det blir inte på Björnbacka. Det blir någon annanstans. Men vi hoppas att ni vill haka på den resan. Ja. Våra lilla brygga precis nedanför vårt hus. Vi har inte varit bortskämda med bad här i år. Nej, eller solnedgångar eller någonting. Nej, nej. Men nu så. Är du badsugen, Lauris? Ja. Där! Oj! Kom, gumman. Laura, du knockade mig. Det går bra. Det var lite kallt. Det var lite kallt. En profil. Det är jättemånga av er som tittar som har ställt dagens fråga och undrar om Alma. Hon har ju varit i Japan i 2 veckor nu. Vi har fått ett brev av Alma. Vad skrev hon? Glassbilen. Nej, hon skrev inte om glassbilen. Glassbilen. Nej, vi vet inte om det finns några glassbilar hos Alma. Jag tror inte. Nej, men. Kan vi försöka fokusera på Alma nu? Hallå. Alma skrev att hon har det jättebra. Och att hon äter med chapsticks. Ja. Pinnar. Och alla måltider. Ja, och att de duschar i någon japansk dusch som är helt annorlunda. Nej, men man häller såna här skopor över sig. Det är en japansk badrum. Ja, just det. Och massa nya kompisar från hela världen har hon. Så att hon har det jättebra. Ja. Och vi saknar ihjäl oss. Ja, det känns som att hon har varit... Tårig. Men det känns som att hon har varit där i typ en månad. Ja, det är hemskt. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Mest tummar upp och prenumerera. Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Hej då! Ha det bra! Hej då!